Det här är box 100 som passar till Teltonikas routrar i 900 och 500-serien. Och den här boxen den ger en vädertålig kapsling till både router, antenner och den innehåller dessutom möjligheterna att använda ett backup-batteri. Den här kapslingen den finns i fyra olika modeller och det som skiljer dem åt är om de har backup-batteri. Det som vidare skiljer dem åt är om man spänningsmatar dem via 230 volt, det vill säga vanligt vägguttag. Eller om man istället vill spänningsmata dem via nätverkskabeln med Power over Ethernet. Den här kapslingen är avsedd att monteras på vägg, men det finns också ett mastfäste som tillval om man istället vill montera den på en antennmast. Den har en vattentät kapsling här i locket och när man stänger den här så finns det möjlighet att låsa själva lådan. Här i botten finns det beroende på modell ett batteri och en laddare. Och i den här modellen med 230 volt så finns det då ett vägguttag där man kan koppla in sitt nätaggregat. På de här metallfästena här uppe så monterar man då de antenner som medföljer i routern om man har magnetfotsantenner. Den här kapslingen den erbjuder ett väldigt bra väderskydd för din router och den är faktiskt riktigt prisvärd. Titta in på vår hemsida www.induwireless.com för fullständig information eller slå oss en signal på 08 659 4300 så kan vi hjälpa dig vidare med dina frågor. Tack och hej!